Nu har vi räknat på arier under kurvor en hel del och ska fortsätta när det är flera kurvor i samma. Vi har en funktion här, y lika med x plus 2. Och så säger vi att vi ska räkna ut arean mellan 0 och 2. Där säger vi den arean. Så då gör vi alltså, vi ställer upp integralen från 0 till 2. X plus 2, dx. Hitta primitiva funktionen. Som ser ut så där. Och 0 till 2. Jag tänker inte räkna ut vad det blir. Det ska vi fortsätta med om en stund. Sen har vi en y lika med x upphöjt till 2 här. Samma vi säger att vi ska räkna ut den från 0 till 2. Då är det alltså det där området. Integral 0 till 2. X upphöjt till 2. Dx. Och vi har x3 delat till 3. Från 0 till 2. Och så här långt är vi med, hoppas jag. Inga nyheter. Men vad skulle hända om jag vill räkna ut det här området? Från 0 till 2. Kan det vara så då att jag kan räkna ut den här arean och dra bort den här arean? Då borde jag ju få den här, det här området. Så kolla om det stämmer. Vi fortsätter att räkna ut det här. Se vad det blir. 2 upphöjt till 2 delat till 2 plus 2 gånger 2. Och vad får vi då? Vi får 4 delat till 2 är 2 plus 4 är 6. Och fortsätter vi här så får vi alltså 2 upphöjt till 3 delat till 3. Det är 8 tredjedelar. Och där kommer vi inte någon längre. Så det här området här som fanns i mitten, om vi nu skulle rita dem i samma. Kan det vara så att det blir 8? Nej, inte 8. 6. Sex minus åtta tredjedelar. Ja, vi testar. Från 0 till 2. För kan man då ta den där? Minus den där, för den ligger ju under. Man kanske till och med kan skriva ihop dem på samma, i samma integral. X plus 2 minus x2 dx. Så vad får vi då? Primitiva funktioner där. X2 delat till 2 plus 2x minus x3 delat till 3. Från 0 till 2. Vi sätter in 2 upphöjt till 2 delat till 2 plus 2 gånger 2 minus 2 upphöjt till 3 delat till 3. Då har vi satt in 2an och så minus och så ska vi sätta in 0, men det blir ju 0. Så vi får alltså 4 delat till 2 är 2 plus 4 minus och 2 upphöjt till 3 var 8 tredjedelar. 6 minus 8 tredjedelar. Ja, men det var väl precis det vi trodde att det skulle bli. 6
Minus 8 tredjedelar. Ja. Och hur mycket det där blir exakt, det behöver jag egentligen inte räkna ut. Eller ja, vi kan ju räkna ut det. Och 3 tredjedelar, eller 3,33, men då måste det ju bli alltså 10 tredjedelar. Mm. Så då har vi kommit fram till att då kan man ta den övre kurvan minus den undre kurvan om man ska räkna ut ett område. Så det skulle kunna vara att vi skriver så här att vi har en kurva F som går här uppe någonstans. Vi har en kurva G. Och om man då ska räkna från A, säger vi, till B någonstans här. Och om man då ska räkna ut det där området så ska man ta integralen från A till B för den övre kurvan minus den undre kurvan. Så det är den formeln som gäller för det här när det är två kurvor. Sen har vi ett sista problem också som vi måste lösa. Det kan ju vara till exempel, vi ska ta samma igen. Om jag ska räkna ut hela det här området, då måste man ju veta vart skär de här kurvorna varann. För förra, då tog jag att det var från 0 till 2. Rakt upp och ner. Men det kanske man inte alltid vet. Utan om vi ska beräkna arean mellan de här två kurvorna, då måste jag veta vart de skär varann. Och för att veta det, om vi vet att y är lika med x plus 2 och y är lika med x upphöjt till 2, då kan vi faktiskt skriva att x upphöjt till 2 ska vara lika med x plus 2, för då kommer jag hitta skärningspunkterna här. Och hur löser man det här? Jo, det här ser ut att bli en PQ-formel. Så vi flyttar över x dit och 2an dit. Och det ska vara lika med 0. X är lika med minus 1 delat till 2, 1 delat till 2 alltså, plus minus 0,5 plus minus roten ur 0,5 upp till 2 är 0,25. Nu är jag lite snabb utväg här. 0,25 plus 2, det blir 2,25. Och roten ur 2,25 är 1,5. Så vi har x1 är lika med och x2 är lika med. Vi har minus 1 och vi har 2. Och det ser vi här att det är de skärningspunkterna som är. När x är minus 1 så skär kurvorna varann och x är lika med 2. Så ibland kan man se det, men ibland måste man räkna ut det, för det kan bli väldigt ojämna saker. Så om vi ska räkna ut arean mellan de här, så då ska vi alltså sätta upp integralen från skärningspunkten till vänster är minus 1 till 2. Och den kurvan som ligger ovanför är x plus 2 minus kurvan som ligger under, x upphöjt till 2. Och den här kan man behöva sätta parentes på om det är så att det är fler termer i den. Primitiva x2 delat till 2 plus 2x minus x3 delat till 3. Från minus 1 till 2. Vi stoppar in 2an. 2 upphöjt till 2 delat till 2 plus 2 gånger 2 minus 2 upphöjt till 3 delat till 3. Minus, och så parentesen där som är viktig. Vi sätter in minus 1, minus 1 upphöjt till 2, delat till 2, plus 2 gånger minus 1, minus minus 1 upphöjt till 3, delat till 3. Och det här känner vi igen nu, att vi hade 4
Delat till 2 är 2. Nu kör jag lite grann uppåt här. 2 plus 4 minus 8 tredjedelar minus 1 upphöjt till 2 är 1. Delat till 2 är en halv. Plus 2 gånger minus 1. Nej, då skulle vi inte alls ha något minus. Eller vi skulle ha ett minus, rättare sagt. Ett minus 2. Och minus 1 upphöjt till 3 är minus. Och så hade vi minus där, då blir det plus en tredjedel. Så vi har alltså 6 minus 8 tredjedelar. Ja, vi byter bara tecken till att börja med. Minus en halv plus 2 minus en tredjedel. Och här byter vi tecken eftersom vi har minus framför parentesen. Och så tar vi och slår det där. Och jag slår det där på, inte på den här miniräknaren som jag har där här, för den är inte så lätt, det här med bråk och så. Utan jag slår det på en annan miniräknare och kommer komma fram till att det här blir 4,5 areenheter. Eller om man svarar 9 halva.